Hej och välkomna till chokladprovning med Anders. Och till. Det är avsnitt 395. 5 kvar till 400. 400 avsnitt, vet du. Tänk dig. 395. Idag tänkte vi prova Karl Fatzer, salt karamell och crunch. Karamell. Mm, mjölkchoklad. Och Åkesson. Madagaskar, Beheo Estate, 75% med svartpeppar. Det får vi se vad vi tycker. Tycker säkert väldigt olika, men det är okej. Okay. Man får tycka olika när man provar choklad. Så öppnar vi upp den där. Man köper aldrig choklad den man gillar. Man köper alltid sån choklad man gillar. Ja, men så kan man köpa andra choklad som man inte gillar, för man har aldrig provat den. Och så provar man den, så kanske man tycker om den. Mm. Man kan ju ta olika choklader. Ja, precis. Det är alltid bra att prova olika. Mm. Förra gången när jag provade pumpa. Ja. Och curry, ja. Mm. Den var inte så god. Den tyckte inte jag heller. Oj, oj, oj. ja, då ska vi se då. Fatzer med salt, toffee och crunch. Med 30% mjölkchoklad. Vad är det för färg? Brun. Lika bruna som vi ser ut. Det är lite dåligt ljus som vanligt. Bryt av en bit då. Åh, hej. Så, perfekt. Så får jag en bit. Och så luktar vi på dem. Vad luktar det? God! Med mjölk och tuggummi. Ja, fast det, ja, jag tycker kola tycker jag luktar. Det luktar mjölk, choklad och kola. Ja, det är jättekola. Mm. Mjölk, choklad och kola. Nu smakar vi. Ja, lite vaxigt också tycker jag. Den är inte vaxig. Nej, okej. Okay. Då smakar vi då. Mm. Mm. Det är lite salt hård kola i. Ja. Mm. Lite Fatzers mjölk, choklad. Det är lite sådär. Lite rostad smak på den. Och sen är det väldigt mjölkig. Men tro inte på det de skriver på framsidan att de har färsk mjölk i. För så är det inte. Det är torr mjölk i den. Det är väldigt mycket kolasmak och lite salt. Salt gräddkolesmak är det, kan man säga. Vad tycker du då? Tycker så. Mm. Mm. Jag tror det där betyder att det är. Den här fick 10 av 10 betyg. Nej, vad fick den då? 100 000. Jag tror det är sockret, ja. Jag ger den här 2 av 10. Så vi är väldigt olika åsikter där, du och jag. Men det är okej. Okay. Vi är fortfarande vänner. Mm. Ja. Nu tar vi den andra. Åkesson, Madagaskar, plantagechoklad, svartpeppar, 75%. Kom du ihåg när vi gjorde det där chokladägget? Ja, det var förra veckan det. Mm, jag okay. Det. Vem åt upp ägget snabbast av alla? Jag. Du, ja, precis. Du tyckte om den och jag tyckte inte alls om den. Den var för söt, tyckte jag. Jag tyckte att den var... Men du är ju 5 år. Och då kanske man tycker om söta saker. Här har vi. Har ni sett? Vilken mörk och fin choklad. Åh, den är mycket ljus också. Ja, det är när man tycker för kameran sådär så att det blir ett annat ljus så. Att ljuset från lampan kommer på oss. Annars är det fönstren där. Det kommer in så mycket solljus och då blir det så mörkt. Så egentligen skulle man ha pappskivor för fönstren. Ja, vad är det för färg på den här då? Brun. Mörkt brun. Mörkt brun. Den är så mörk så jag nästan kokar så mörk. Så bryter vi av. Här får du en bit, här får jag en bit. Så luktar vi på den. Oj! Det luktar peppar. Känner du det? Ja. Det luktar jättemycket peppar. Det står svartpeppar på den, men för mig luktar det nästan mera vitpeppar. Men det är klart det luktar svartpeppar också. Nu smakar vi. Ja, vi smakar på den. Torrt, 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 torrt. Och mycket peppar luktar.
känner nästan inte chokladdoften. Nej, den gillar jag inte. Gillar du inte den? Nej. Hur ser jag? Mål på den här. Har du redan svalt? Mm. Bäsk och bitter är den som bara hade en. Det börjar med. En jättehög syra. Och sen. Och den är nästan som. Syran kommer liksom som från sura röda viner. Och sen så kickar pepparn in. Halvvägs in där. Och sen går med pepparn och fyller hela näshålan med smak och doft. Jättemycket peppar. Mm. Fast inte stark utan bara mycket peppar. Jaha, du tog den andra för att ta bort smaken. Mm. Men vad sa du noll till Åkesson? Mm. Gillar inte den alls? Nej. Jag tycker att den har en jättetrevlig syra. Som återkommer i vågor. Men pepparn ligger där. Och riktigt fyller nästan. Gillar ni svartpeppar så är det här chokladen för er. Jag skulle säga att det här är 7 av 10 säger jag. Då är det mycket. Mm, det är mycket det. Då gillar du den. Mm. Jag gillar den. Ska vi ge de andra också? Ska vi ge de andra? Ska du gå och ge de andra? Mm. Låt dem att prova. Mm. Ja. Och då säger vi tack så mycket för idag. Mm. Hej då! Hej då! Håll så bra på skola eller förskola. Ska du trycka där då? Imorgon.